välkommen tillbaka till en ny vlogg. Den här gången från ett hotellrum på Malta. Vi kom hit igår kväll och ska vara här, igår var det tisdag, så idag är det onsdag och vi ska vara här till och med lördag. Så en liten weekend, sista semestern för mig och Linus när vi bara är två. Är det kul att vara på semester? Mm. Njuter du? Ja. Kolla. Det är perfekt för gravida och skengravida fötter. Ja. Nu har vi precis haft ett fokus på hotellet och tänkte ge oss ut och utforska staden lite. Vi bor i en stad som heter Slima, eller Slema, vet inte exakt hur man uttalar det. Slima. Slima. Och jag tänker att jag vloggar under den här resan lite till och från, så får ni hänga med. Magen är med. Nu har vi bytt om och tagit oss ut. Och vi ska kolla in var hotellets beach club ligger. Det ska ligga här någonstans, ut med vattnet. Det ligger där. Det är säkert det är den. Ja. Här bakom ligger hotellets beach club. Och här har man fritt tillträde om man bor på hotellet. Och det ligger typ 200 meter från själva hotellet. Så vi tänkte vänta med att gå hit. För nu ska vi gå en sväng på stan först. Ja. Köpa present till dig. Ja. Och till plusset kanske. Vad skulle jag få en present? Att alla dina t-shirtar är kassa. Jaha. Ska jag få en sån I love Malta? Ja. Här kan man också sitta och äta lite lunch. Ta en liten drink. Japp. Kanske en kava Aperol. Hur varmt tror du att det är idag då? Hur varmt det är idag? Ja. 27. 27? Stod det på min telefon. Gör du det? Ja. Ja, det känns varmt. Ja, gassar. Men det är lite fläkt ändå. Ja. Nu har det gått några timmar sedan jag filmade senast. Vi kom tillbaka till hotellrummet och var ganska trötta. Så vi har bara legat och chillat lite, svalkat oss. Man blev ganska varm av att gå runt i stan. Och jag med min gravid mage var ganska trött i fötter och i ryggen. Så vi har legat och vilat ett tag och nu är det någon timme senare. Så klockan är... jag tror typ 16:30. 16:30 någonting. Så nu ska vi sticka ner till poolen och ligga där någon timme innan vi ska gå tillbaka och fixa oss. Och sen ikväll blir det middag. Och jag står här på gatan och vloggar för Linus glömde sin mobil på rummet. Och jag orkar inte springa tillbaka en gång till. Så jag står här och väntar på honom tills han kommer tillbaka. Nu kommer en stor lastbil, så nu får jag sluta vlogga. I see all them dreams running around in my head. I sold my soul enough to dreams of someone else. Do you believe when I tell you the dream has become who I am? Nu har vi åkt till en stad som ligger precis bredvid, som heter St. Julians. Och här ska vi äta middag. Precis här nere. Ja. Ja. Kom.
Vi har valt en restaurang som har en helt vegansk meny. Så vi hoppas att det är good. Middagsspot. Ja, det är ju bra. Ja. När man är på semester får man fuska lite. Jag skulle ju ljuga, men så hade det så gott ut. Vad fin du är i din nya skjorta förresten. Tack. Det är en flamingo-skjorta. Ja, nej. En pelikan. Eller vad, nej, vad fan heter en sån där fågel? Kolibri. Nej. Nej, jag vet faktiskt. Nej, vi lägger in här vad det heter. Ja. God morgon från en ny dag här på Malta. Idag har vi tagit oss till ett annat ställe som heter Pure och ska äta frukost här. För att vi tyckte inte att frukosten på hotellet var värt 300 spänn för oss båda. Men det kommer inte bli lika mycket här. Nej, inte riktigt. Nej. Sen tänkte vi ha en lugn dag och gå bort till beachklubben. Ska alltid in och peta i min film. Mm. Vill du vara med? Jag åker upp bakåt. Jag åker upp på huvud. På YouTube. Då var vi tillbaka på... Sluta! Då var vi tillbaka på hotellrummet. Har inte filmat jättemycket från beachklubben för att det inte är så jättemycket att filma när man ligger i en solstol och snackar. Vi har diskuterat barnnamn igen och vi är väl typ ungefär exakt där vi var innan vi började diskutera. Nej. Inte? Nej, vi har ju gjort en trio. Vi har gjort en trio på killnamn. Har vi gjort det på tjejnamn också? Mm, ja, men jag får bestämma. Ja. Diskussionen är inte klar i alla fall. Och vi är lite osäkra på om vi ska liksom bestämma ett namn innan vi kommer till förlossningen. Eller om vi ska ha med oss liksom typ två eller kanske tre namn till förlossningen. Och sen se vad det blir. Men ingen av oss har någonsin riktigt förstått oss på det där. Att man kan se vad det blir. Så att... vi får se vad vi ska ha för strategi. Nu är vi i alla fall tillbaka på hotellet, har duschat, bytt om och ska besöka ett annat shoppingcentrum. Klockan är 5:30 så att vi går väl där en sväng tills vi blir hungriga och då ska vi hitta någonstans och käka middag. We are not the ones to blame. We were tired of playing games, no wonder. I know we had our ups and downs, always thought we got around stronger. But we were drifting more apart, and it's tearing up my heart in pieces. God morgon! God morgon! Är det frukost time? Ja. I Valletta? Ja. Dagen till ära. Det är huvudstaden. Ja! Vi har glömt filma, men vi tog en färja hit. Tog typ 5 minuter. Väntade vi på de här i 20 minuter minst. Rapsen, ja. Det var egentligen ljusen vi väntade på. Egentligen så väntade vi på att de framför oss skulle bli klara. Eftersom de gjorde fel beställning varannan gång. Nej, oftare till och med. Ja, det var ju, båda de det var ju två framför oss och båda de blev fel. Ja. Så att det var ju 100% av gångerna. Ja. Men för oss blev det rätt. Ja. Vi lyckades få vår juice och våra wraps.
Så nu ska vi käka frukost innan vi utforskar Valletta. Slima. Det är det jag pratar med. Alltså. Har det varit en bra dag? Ja. Varmt. Varm. Riktigt varm. 30 grader idag. Ja. Då passar det bra med ett svalkande dopp i poolen nu. Ja. Oj. Adlis. Oj. Oj. Hoppas jag fick med det på film. Sista skaldjuret på tag. Skit också. Här blir det pizza. Kanske inte sista på tag. Thank you. Då får man ju gå tillbaka till sina rätta tider här när man ska åka hem. Och bli vegan? Ja. Alltså min är skitvarm. Jag kan inte äta den på en kvart. Är den? Ja, det är bränns på handen. Så här kan man också se ut när man ska checka ut. Mm. Med resväskor. Det är sparväska. Kallas det så? Det är så djupt ner. Ja. Det ligger nämligen 300 meter under jorden. För er som inte redan förstått det så är detta alltså vår sista dag här på Malta. Och klockan är nu 10:10. Vi har checkat ut. Men vi ska inte åka från hotellet till flygplatsen förrän vid 1. Så att, nu använder vi hotellets spa. Och ska bara chilla här någon timme innan det är dags att ge sig av. Linus har redan gjort sig bekväm. Uppvärmd. Är det? Ja. Skönt att det bara är vi här också. Ja, det är så på deep. När det är ett privat spa. Ja. Så det har ingenting med att göra att det är 28 grader ute. Det är ju 300 meter under jorden. Ja, just det. I was never the one to write up a song for just anyone. I was always the one to find myself lost in all conversations. Oh, 'cause I've always been told that things will unfold if you keep on waiting. But then you came along and proved me all wrong. I was so mistaken.